Tack så hemskt mycket. Tack för detta. Tack. Tack så hemskt mycket. Hej, god kväll och välkomna till parlamentets valspäck. Och ikväll så avgörs ju Sveriges framtid och därför har vi tagit hit så gott som alla i panelen för att försäkra oss om att förvirringen blir så gott som total här inne. Och i panelen sitter i det blå ikväll Sissela Kyle, Johan Reborg, Helge Skog, Pia Johansson och Mikael Thornving. De möter i det röda Johan Ulveson, Claes Malmberg, Henrik Hjelt och Robert Gustafsson. Och vi i parlamentet, vi ger er som enda valprogram klara besked. Så heter nämligen den ronden som ersätter Aktuell Rapport ikväll. Och det verkar bli otroligt jämnt mellan blocken i år. Många tror på målfoto och påhoppen mellan partierna har haglat de senaste veckorna. I veckan skrev också Aftonbladet att alla knep är tillåtna i en valspurt. Men då undrar man i panelen, får man verkligen gå hur långt som helst för att vinna röster? Är det så? Det är väl jag som har varit med längst. Jag har ju väldigt erfarenhet av väldigt många valrörelser. Det är klart att förr var det liksom vänligare, trivsammare tyckte jag. Jag var med redan på Yngves tid. Vi hade till exempel en slogan under Gösta Bohman som var så här: rösta på Gösta. Det var en trevlig käk. Men nu så ska det vara påhopp hela tiden. Och då har vi en ny sak som vi lanserar nu i slutspurten. Och det är en stor affisch på Johan Ulveson. Närbild fotograferar lite underifrån så där så han ser lite mer opålitlig ut än vanligt. Och så står det: släng Johan på toan. Och det är hårt. Tack för att du Ja, ja, absolut. Det, får det måste du få svara på. Jag tycker till exempel att det här med rösta på Gösta, det är ett tydligt övertramp. Det är så fruktansvärt orättvist att utnyttja att det råkar rimma. Jag menar, under 70-talet och 80-talet, då hade vi alltså Olof och Ingvar att jobba med. Och jag menar, Ingvar, hur ska man använda det? Han ljuger och slingrar, rösta på våran Ingvar. Ja, men däremot så har jag en ny slogan för i år och det är: rösta inte på Bosse utan bli sosse. Jag tycker inte man ska hoppa på sina motståndare. Jag tycker man ska koncentrera sig på deras anhöriga, för det biter mycket bättre. Nej, jag står ju lite grann, kan jag väl säga, för de mjuka frågorna i vårt parti. Jag är lite grann utav en feministledare för det röda partiet. Och därför är det ju så att jag har försökt lite grann att få in de här, alltså få kvinnorna att arbeta lite mer med alltså inom mansdominerade jobb. Då har jag en bild på mig själv där jag är naken. Och så är det texten: nu kan även du få jobba i Malmberget. Och det är det fackliga där jag ser till att föra upp den här politiska debatten och upp i skrevnivå så att det händer någonting. Så att du känner dig hemma. Ja, eller? Exakt. Ja, vi ska se vad vi kan göra när vi går över till massjukskrivningarna. Det är ju förfärligt folk som låtsas vara sjuka. Alltså, tänker vad det kostar för de människor som arbetar och betalar skatt och undrar på att folk är urförbannad. Skulle jag också ha varit om jag betalar skatt? Om vi kommer till makten så kommer vi införa en regel att den enda sjukanmälan som accepteras som giltig, det är den som lämnas in av dödsboet. Och vi kan i och för sig tänka oss att sänka arvsskatten på sjukpenningen, men där går våran gräns. Vad jag skulle vilja säga här nu, det handlar alltså om den här sjukpenningen. Då har vi ett förslag från Röda partiet när det gäller sjukpenningen. Så till exempel att det är så här, att om man är 80% sjuk, då får man 80% av lönen. Är man 100% sjuk, då får man 100% av lönen. Tack för det. Är man däremot fullt frisk, då får man fan ingen lön överhuvudtaget, va? Så att det är så vi arbetar. Vi är i grund och botten inte ett dugg oroliga över det här med massjukskrivningar och så vidare. Jag tycker att det är jättebra att de är hemma från jobbet och stannar hemma då. Därför att då minskar vi ju risken för spridningar av sådana här sjukdomar som malaria och spetälska och sånt där snusk. Fast just de finns ju inte i Sverige. Alltså, ja, vi pratar om Sverige nu. Ja, vi pratar om Sverige nu, ja. Men det är klart att du, Henrik Hjelt, inte är bekymrad över det här med sjukskrivningar. Du tjänar ju pengar på din sjukdom. Alltså, nu sitter du och kastar skit på mig. Ja, det är klart att jag gör det. När ska du svara på min fråga hur ni ska finansiera äldrevården, Mikael Thornving? Ja, det ska jag svara på. Den frågan ska jag svara på när du talar om hur ni ska finansiera offentliga sektorn. Ja. Överhuvudtaget. Jag frågade först. Nej, jag frågade först. Nej, jag frågade först. Jag frågade dig där ute. Du kan säga. Ja, men vi frågade tusen gånger för hallå, hallå. Nu håller för vilt debatten. Ja, ni får citera. Ja, tack. Stickan Andersson. Ja, visst, folk 17. Är inte så sjuka som man tror. De är sjukare.
Sen gjorde han rätt så bra ABBA-låtar också. Ja, vi går vidare hörni. Utrikespolitiken har i mycket handlat om USA och USA med bin Laden. Och nu har det stora landet i väst pekat ut ytterligare svenskar som Al-Qaida-anhängare. Och frågan är till er panelen, vad gör vi med de här Al-Qaida-svenskarna? Och hur ställer ni er till en eventuell invasion av Irak i framtiden? Det var Saddam på rövet han. Pang på, bomba direkt. Det är förstås. Ni är helt eniga om det. Nu, imorgon senast. Jag skulle gärna ställa upp i ett heligt krig mot Saddam. Det tror jag vi alla är överens om. För man vill ju gärna innan man dör vara med åtminstone om ett korståg, inte sant? Det är fantastiskt att stå där i öknen under den brinnande solen med ett granatgevär i ena handen och skrika i Jesu namn! Känn på Sebos vrede! Och så ska man tvångsdöpa dem. Och så ska man gärna hålla dem ganska länge nere i dopfunten så de förstår att man menar allvar. För är det en sak som jag verkligen hatar så är det religiösa fanatiker! Ja. De kan vara påfrestande, Helge, utan tvekan. Ja. Det är otäckt att höra Helge... Fegis! Den här det blir så lätt skrämd. Det är lilla fega året. Jag tror man kan faktiskt tala. Man kan tala Saddam till rätta. Jag kan tänka mig att man till exempel man skickar en liten kommandostyrka. Och man får slå ut luftvärnet såklart och kanske några ja, några såna här flyghangarer och sånt där. Det kanske är klart att Bagdad kanske... Ja. Men i alla fall tar man sig fram till högkvarteret, Saddams högkvarter där. Och han har ju livvakter så att... Ja, man får väl ha såna här strypsnarna. Man får väl skjuta ner då ganska mycket folk kanske. Så man pepprar sig in helt enkelt. Det är väl granater som sådär. Och tar sig in då till Saddam. Och där tror jag man kan sätta sig ner och ha ett väldigt förtroligt samtal. Kemiska, biologiska vapen, då ska vi använda de biologiska vapen vi har. Man skulle kunna skicka Mälarvattnet i Ramlösa flaskor. Men det är nästan för elakt faktiskt. Alltså vad många inte vet är ju att det finns ju faktiskt en rörelse i Sverige som är nästan värre. Och på just det sättet att de kan förutse vad Säpo kommer att göra härnäst. Det är... Al-Saida-rörelse. Har ni hört talas om det? Känner ni till det? Jag vill kommentera det här med Al-Saida. Det finns ju tidskrifter som är väldigt skrämmande här i Sverige också. Till exempel Allahs veckotidning. Det får man se upp med. De här tendenserna. Jag tror att de stora skenarna har helt förbigått det röda partiet. Vi ska ta Saddam. Vi ska ta alla som ser ut som Saddam. Vi ska ta alla som känner någon som ser ut som Saddam. Oavsett religion, ras eller geografisk hemvist. Därför att det finns en koppling mellan mustasch och ondska. Ja. Adolf Hitler, Saddam Hussein, Leif Loket Olsson, det är bara toppen på ett isberg. Det är klart att USA inte ska gå in. Det är klart att de ska gå in, inte ska gå in i Irak. Vi här i det röda partiet, vi förespråkar en diplomatisk lösning. Och jag menar, hjälper inte det, ja, då är det väl bättre att man bombar lilla Kuwait som är mycket mindre, i alla fall inte ens väntar sig det. Jag brukar säga det, jag tycker att egentligen oavsett vad vi tycker här, jag brukar alltid citera George Bush den äldre. Man kan ju säga vad man vill om Gulfkriget, men det blev jävligt bra tv. Ja. Precis, vi låter avsluta debatten om utrikespolitiken där. Och så går vi vidare med integrationspolitik istället som blev valets stora fråga. Lars Leijonborg var så framgångsrik i det ämnet att han blev kallad Lejonkungen, vilket är märkligt att det inte... Ja, det är så. Vilket är märkligt att de andra borgerliga partiledarna inte blev lite sura med tanke på att Lejonkungens kompisar är en synsk babian, en manodepressiv surikat och ett fisande vårtsvin. Men panelen, integrationspolitik... Jag återkommer på dig när jag har mera kött mellan benen. Gör det, Pia. Jag ser fram emot det, måste jag säga.
Göran Persson uppmanade oss tidigare i våras att stänga av tvn och börja umgås istället för att få bukt med det låga barnafödandet. Själv så har han föregått med gott exempel hela hösten genom att vara med i ett antal partiledardebatter. Men panelen, det låga barnafödandet, är det ett problem? Och vad gör vi? Det är ett jävla tjat om att det är för få barn. Jag säger, det får fan med vara nog nu. Fixa idé vid barn. Alltså, har ni en aning om vad barn kostar? Alltså, barn ska ha veckopeng. Det kan vara upp till 50 kronor i veckan vad de ska ha. Och min erfarenhet är faktiskt att vad du får igen av det, ja, det skulle jag värdera till ungefär 28 kronor. Så det är en urdålig. Ta bort barnbidragen, inför barnskatt. Det är mycket bättre. Och då kan man, finns det ju plats för sänkningar till förmögenhetsskatten som på ditt förslag där. Dåligt, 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 i graviditetstiden. Ja, men herregud! 9 månader är nog fan till lång tid. Folk glömmer. Ja, vi måste få ner graviditeten. Det kanske är en vecka, max. Alltså, ni analyserar problemet alldeles felaktigt. För jag tror att det är det att själva samlaget är så pass tråkigt. Som gör att människor inte skaffar barn. Och där tror jag man ska göra någonting åt att göra sex roligare helt enkelt. Jag kan tänka mig en modell att man kanske har flickor som går omkring på gatorna och har man samlag med dem så får man några hundringar. Det finns en sån arrogans i det röda partiet. En sån arrogans och ansvarslöshet. Alltså vägnätet håller på att krackelera fullständigt. Det behövs en ringled i Stockholm. Folk kan inte ta sig hem och göra barn eftersom vägnätet är så stor. Vi måste ta pengar från barnomsorgen och bygga ordentliga vägar. Eller hur? Va? Och vad får vi då? Jo, vi får alltså ett samhälle där barnen ska växa upp utan ordentlig barnomsorg. Mm. Är det att ta ansvar? Ja. Är det att ta ansvar? Vi lämnar den frågan lite hängande i luften. Varsågod och formulera. Vi ska fortsätta. Nej, de får faktiskt inte svara. Ja, det är att ta ansvar. Klart vi behöver barn, annars får vi ingen arbetskraft, ingenting. Det är klart vi måste öka barnafödandet. Är ni fullständiga idioter? Förstår, vet du, en vanlig Barbie-docka av enklaste sort kostar mer än en rysk gruvarbetare, kolgruvarbetare, tjänar på en månad. Förstår du? Och vad ska han med en Barbie? Ja, men hur många barn har du? Det ser idiotiskt ut. Ja, jag tror vi lämnar barndiskuterandet där. Men vi håller oss kvar lite i ungdomen för vi ska prata om skolan. Alltså skolan är inte bra. Nej. Här går elever ut år efter år som inte kan läsa, inte kan skriva, inte kan några språk. Och varför? Ja, alltihop började ju att man tog bort morgonbönen, den där underbara högtid på morgonen. Jag skulle själv aldrig ha klarat studenten om jag inte kunnat göra mina läxor under morgonbönen. Det är ett stort misstag. Vi gjorde en undersökning. 35% av eleverna kan inte räkna. De övriga 50% kan inte ens använda akkusativobjekt ordentligt. Skolan är bra. När något är bra så måste man ha mod att säga detta är bra. Och likadant om någonting skulle vara dåligt. Jag menar, låt oss börja kalla saker för vad de egentligen är. Och vad är svenska skolan då? Ja, det är en skola. Alltså vi måste ha högre krav för att man ska bli antagen på högskolan. Jag läste en utredning, en rapport. Till min bestörtning så läste jag alltså att 17% av alla som går på Handelshögskolan i Stockholm kommer från arbetarklassen. Då har vi misslyckats någonstans. Är det sant? Vi ska avsluta de här små sakfrågorna med ytterligare ett ämne som har varit aktuellt och det är brott och straff. Det har diskuterats livligt och enligt Moderaterna så är min farmor rädd för att gå ut. Personligen tror jag att det handlar om att hon helt enkelt inte har kraft nog att öppna kistan. Men panelen, den ökade kriminaliteten är det ett allvarligt problem? Jag tror för min del att det är jätteviktigt att man klassar brottslighet som en sjukdom för då är det väldigt stor chans att den tynar bort i någon vårdkö. Det där konkreta förslag. Johan har helt rätt tycker jag. Brottsligheten ska klassas som en sjukdom.
För då kommer de inte springa ut och råna massa banker, utan då stannar de kvar hemma i sängen. Däremot i sängen, där kan man ha lite hårdare tag för. Alltså jag har en viss förståelse för människor som blir upprörda när man pratar om dödsstraff och så vidare. För jag åkte till London och då slog jag upp en tidning och såg en sån här bild på en elektrisk stol. Och det har inte hänt någonting sedan 1912. Nej. Vi pratade i princip om en pinnstol i metall. Med några saker på som man spänner fast händerna. Va? Men för fan, sätt en dyna på den där. Ja. Ett tyg från Josef Frank. Va? Jag var inne på Svenskt Tenn häromdagen och såg en underbar stol i sån här Bruno Mattsson. Ja, den där såg jag. Jättefin. Och då tänkte jag, vad fan, sätt lite trådar i sån där stol. Finns det någon jävel som inte vill sätta sig då? Nu är Johan inne på det. Nu är Johan inne till det bra här. Men vill folk att sitta i såna stolar? Att de vill sitta i såna stolar, ja. Ja, självklart. Ja, man kan ju tänka sig att man kan ju flytta ut det där från den där anrättningen. Osex i största allmänhet, den där anrättningen. Och så säger man så här, jaha, du har mördat någon. Då kan du välja på två alternativ. Det är en där livstidsfängelse. Eller så installerar vi en hästens säng hemma åt dig. En sån här elstyrd sak med upp- och höjbara, sänkbara armar och så vidare. Och sen när de lägger sig på kvällen och ska sätta på tvn, då har vi kopplat om kablarna, va? Så de friterar sig själva hemma i sängkammaren. Så då kan de ligga där och så kan man ha någon jävla lid i parad och sen är det bara skjuts in i ugnen. Så det är genialt. Konkret utan frågan. Väldigt konkreta förslag. Ja. Ingen chans. Man kan sälja bubbelbadkar med eltrådar på insidan. Då trycker man på knappen och så blir man friterad i badkaret. Ja. Ditt resonemang får mig att tänka på den här Arne Jakobsens, en av hans kända stolar som heter Ägget. Ägget. Personligen så är jag väldigt djupt oroad över utvecklingen i det här samhället. Jag vill inte... Nu håller jag på att prata om det. Kunde vara tyst. Nu kommer det fler poliser. Det var inte jag, det var Johan. Nej, men jag tittar på dig. Jag pratar med Johan och tittar på dig. Tyst nu, Johan! Lite två flugor i en smäll sådär. Ja, vad sa? Jo, jag sa... Det är så typiskt! Det är så typiskt! Att hela tiden avbryter kvinnor! Ja. Hela tiden! Var det inte kvinnorna en möjlighet att vara avbryter och avbryter när kvinnan ska prata? Tack så mycket, Helge. Jo... Det är så himla typiskt! Precis, Helge. Tack så hemskt mycket för att ni gick igenom de här aktuella ämnena med mig. Alltså, möte med vanligt folk är ju elementa för mig. Va? Vad sa du, posten? För att citera Alf Svensson, visa mig vanligt folk och jag ska säga dig var de befinner sig. Jag förstår att jag ska rösta på dig här. Ja. Jag har tre barn, det räcker inte ens till blöjor kan jag säga. Ja. Vet du vad blöjor kostar för tre ungar? Det dyker upp väldigt obehagliga frågor till och från. Tjena kille! Vi får in klubben här i bilen, det är inga problem. Kan du ta och dämpa dig lite? Kanarierna kan man ju glömma. Ja, du vet, det var en jävla obehaglig människa som kom och ställde en massa konstiga frågor. Vet du. Man får inte bli överkörd som folkvald. Så jag försöker gå väldigt mycket på impact. Ja, hej, det här är Henrik Hjält. Kan du låta lite gladare, tror du? Ja, ska jag vara mig själv eller ska jag låta glad? Hej! Det här är... Inte så glad. Sluta nu! Hej, det här är Henrik Hjält. Och jag tänkte ta och prata lite grann om Bangladesh idag. I Bangladesh får du vänta i flera år på att få dina tänder lagade. I Sverige inte alls lika lång tid. Och så ska vi inte ha det. Det ska alltså bli längre... Det är ju för fan orimligt. Vi kan inte ha längre tid i Sverige. Kortare lite grann. Vi ska idag tala om tandvården i Bangladesh. Ja, och då var vi klara med det, för de har ingen. Det blir kort och bra. Sen får man aldrig glömma minoriteterna och deras behov av identifikation i det här landet. Och det gör vi bland annat genom att gå med i just EMU som vissa är emot. Det är vi för, där ska vi gå med. Och där kommer vi då att se väldigt gynnsamma synergieffekter med andra länder. Ah! Jag tar ett godis. Han är en mycket bra sagt, Amanda. Det är en tjuv det här. Ja. Och vad är det här för någonting då? Snäll. Ja, han är snäll. Ska förstås vara tecknad av ett amerikanskt Disney eller sånt där. Lene Riefenstahl. En så jäkla överklasspittar. Vi ska lite senare i programmet också följa en av de blås
i de blå partiets hektiska valspurt. Men först så ska vi ge väljarna en sista chans att ställa våra politiker mot väggen. Det sker i folkets fråga där ordet går helt fritt ut till publiken. Och då undrar jag, är det någon som skulle vilja fråga panelen här någonting? Vad tror ni ligger bakom Lars Leijonborgs framgångar? Vad ligger bakom Lars Leijonborgs framgångar? Det var väldigt många av oss, det vet jag, som var skeptiska när Lars berättade att han skulle lobotomera sig. Men det visade sig vara ett genidrag. Jag vet vad det är. Al-Qaida. Osama bin Laden. Och det har bevis för, kan jag säga. Så det här är ingen bullshit. Hur då? Vadå? Jag har gjort en liten... Jag har hyrt en person som har kollat upp honom lite grann. Och han har alltså döpt sin son till Albin. Om du frågar mig så är det en lycklig kombination av otydlig politik och rå tjänstemannasexualitet. Hela hans ansikte ser exakt ut som den där ormen i Robin Hood. Jag tycker det är äckligt. Då ser vi om det finns någon som vill ställa en annan fråga i publiken. Är det någon som skulle vilja fråga någonting där uppe? Jo, jag tänkte fråga så här... Jag får ingen jobb på grund av att jag har fel efternamn. Vad tänker ni göra åt det egentligen? Får jag fråga dig då? Vad heter du? Strakovic. Hur fan kommer du in här då? De blå kan ha tappat någon promille där. Vi har ju en väldigt, väldigt fin namnlag och den tycker jag du ska använda. Ja, du ska byta namn. Men kanske inte bara med någon enstaka bokstav så där, utan vad heter du? Strakovic. Ja, varför inte Znikomodius? Något lite mer lätttuggat. Majfant, har du tänkt på det? Vi jobbar på ett förslag där vi ska ta bort alla namn och ersätta det med siffror istället. Och du kan få bli nummer ett om du vill. Generös som vanligt, Mikael Thornby. Vi hinner med en fråga till i publiken. Är någon som skulle vilja... fråga någonting. Varför måste kvinnor vika ut sig för att göra karriär? Ja, varför måste man vika ut sig? Vi har lovat att titta närmare på det. Om vi bara får jag ställa en motfråga? Får jag ställa en motfråga? Hur ska man annars få reda på att de verkligen är kvinnor? Det är klart, alltså, jag tycker, vi har pratat om det här och vi tycker att det är ganska okej att de viker ut sig. Om det här utviket liksom har någon anknytning till karriären, så man tänker sig att en revisor viker ut sig för att visa vilka avdrag man kan göra. Och kanske en tandläkare visar hur många hål man har. Och en kvinnlig politiker kan ju vika ut sig påklädd och sen så lova att ta av sig under mandatperioden. Tack så hemskt mycket. Vad viken upp panelen. Mina vänner. Ja, det har blivit dags för en blå replik av den valfilm vi såg tidigare. Här är alltså ett dokument hur de blåas Mikael Thornving har valt att lägga upp strategin och fiska de där sista viktiga rösterna. Nej, mitt framgångsrecept är ganska enkelt. Det är saxofonen. Det är en rå sexualitet i det här instrumentet. Erotik och politik hör ihop, tycker jag. Varför blev Clinton president? Johan spelar sax. Men alla de stora kommer ju upp, va? Al Svensson lirar ju också. Och Alan Greenspan. Han är ju rätt jävlig på fusion. Kan vi få lite grann? Nej, vi får väl plocka lite grann ur kaffekassan här, det är väl inte så mycket av... Hade det inte blivit politiken så hade det nog blivit saxen. Alltså jag är egentligen en väldigt sexuell person. Och hur många miljoner ska man behöva betala i förmögenhetsskatt? Många av er är förbannade på den höga fastighetsskatten. Det är ju så att många gånger så kommer debatten igång först när man har åkt därifrån. Det poppar upp någonting i folks huvud, va? Fan, det här har jag inte tänkt på. Som det här med förmögenhetsbeskattningen till exempel. Hej, lilla gumman. Hej, jag heter Mikael Thornving och har tänkt på att utan barn finns det ingen framtid. Vad är det här för skit? Jag gör inte det. Aldrig i helvete. För att vi bryr oss. Nu får någon ta det här. Han är ju pinka här. Det här är en boss. Nu åker ditt jävla barnbidrag, det kan jag tala om för er. Alice, jag blir glad när jag träffar en invandrare som talar så bra svenska som du gör. Ja, jag är ju svensk. Ja visst, alltså, du känner dig som svensk därför att du har lärt dig språket.
Nej, jag är född i Sverige. Min mamma är svensk. Där är vi helt överens, va? De invandrare som är födda i Sverige av svenska föräldrar, de ska givetvis få stanna. Och du, Lennart eller Leonardo eller vad det heter, man hör ju inte din brytning. Då ska vi testa partiernas specialkunskaper i Det är klart man hänger med, och hela panelen får slå sina kloka huvuden ihop, och sen har vi ingen tidsbegränsning idag heller, dagen till ära. Och för några sekunder i förra veckan så kom det ett förslag om att vi skulle sända porr hela dagarna, hela lördagarna, för att öka barnafödandet, och nu ska vi se vad det röda partiet egentligen vet om kroppen. Du hade hoppats på något annat? Nej, nej. Jag tyckte jag hörde en viss besvikelse i kroppen. Nej. Jag känner kroppen som min egen ficka. Så det. Vi tittar på det. Jag har lärt känna min kropp genom min egen ficka. Men. Så var det. Så. Då är väl det här antagligen ingen match för er. Nej. Vi börjar. Vem löper störst risk att utveckla fotsvamp? Prinsessan Lilian. Ja, finns det någon anledning? Nej, det är en chansning bara. Den gick inte hem riktigt, kan jag säga. Nej. Ungdomar som idrottar är rätt svar. Det var ungefär så långt bort man kan komma. Aha. Vad drabbas ofta rökare av förutom lungcancer? Surfitter. Hjärt- och kärlsjukdomar. Var hittar du mellangården? Man brukar se var surfittorna står. Ja, herregud. Jag är lite förvånad att ni inte kunde det här. Mellangården är placerad mellan anus och könsorganet, nämligen. Ja, den mellangården. Ja. Men det är... man blir lite hemmablind. Ja visst blir man. Ja, jag tänkte det. Hörrni. Vad lever fotsvamp av? Biff Rydberg. Nej, den lever av döda hudceller. Ja, samma sak. Om du får väldigt ont i bukens nedre del när du drar upp höger ben, vad har du drabbats av då? En hårdkokt transa från Bergen. Det är ingen barnlek. Ja, det kan också vara något så pass enkelt som en blindtarmsinflammation. Vad är mjäll egentligen? Ja, det vet man inte riktigt, men det uppstår ju på axelklaffarna och sen så blåser det upp i hårbotten. Vad skönt att vara så oskuldsfull. Det är hudavlagringar ifrån just hårbotten. Var sitter Iris? Ja, sist jag hörde satt hon på Österåker. Sitter i ögat. Mm. Vad är första tecknet på att man är gravid? Ja, grabbarna börjar kolla på en i duschen. Ja. Det kändes lite som att vi behövde bli lite mer basic än så på något vis. Mm. Mensen uteblir eller försvagas. Mm. Var lagras urinen? I Mälaren. Det är att lagras i njurarna först. Inga rätt från röda, men tack så hemskt mycket i alla fall. Och vi pratade ju kropp och vi pratade porr, och då är steget inte särskilt... Eller ja, det är en bit, det är det. Det är... Ja, det har faktiskt inte alls med varandra att göra. Det blå partiet, Astrid Lindgren.
Fortsätt sångtexten upp och ner, ner och upp. Sitt i båten, jävla mö. Jag anar lite av anslagstavlan i designen på det här. Ja. Det är samma grafikgäng som gjorde den. Precis. De sitter på Österåker nu. Rätt svar var grisen gal i granens topp. Varför började Rasmus luffa? Ja, därför att Astrid Lindgren tvingade honom. Svingar ut detta lilla barn. Men det är sanningen, det är så hemskt. Nej, sanningen är att han vantrivdes på barnhemmet. Där Astrid Lindgren hade satt honom. Precis. Ja, förvisso. Vilken Astrid Lindgren-figur kände sig Göran Persson mest besläktad med? Sälen Moses. Det är ju likt liksom. Nej, det var Emils pappa Anton. Bosse i Mellangården var det. Ibland lär man sig för mycket, känner jag. Vad hade inte farbror Melker enligt Tjorven? Kondom. Du har också hört den låten. Det var det värsta. Nej, men det nu tvekar Sissela lite inför en kollektion. Ja. Rätt svar, hörni, var rätta knycket. Vi går inte den vägen överhuvudtaget. Det är Astrid Lindgren. Jo, så vi går inte den vägen överhuvudtaget. Rött parti, bara lugna ner sig nu. Ja. Det finns en dimension i Astrid Lindgren som jag aldrig har tänkt på. Det gör det utan tvekan. Utan tvekan. Hon har så många bottnar. Ja. Ni är inte riktigt friska. Men vi går till jobbet i alla fall. Ja, i och för sig. Kom igen nu. Ja, jag är väl tvungen. Vad var det för speciellt med farfar i Bullerbyn? Ja. Jag kommer inte riktigt. Kan någon hjälpa mig? Det vet jag. Det vet jag. Han fraktade hade naziguld till Oslo. Jag kan inte ge några som helst rätt för det här, men tack i alla fall, Blått parti. Då ska vi se om denna mangling ledde någon vart för våra politiker. Ska det bli rött? Då? Ska det bli blått? Ska vi ta av oss innan eller efter? Nej, Det är om vi vinner. Om ni vinner tar ni av er. Jag vet inte, hot eller löfte. Ja, hörrni, publiken ska säga sitt. Tänk igenom programmet så här långt. Ja, det är slut snart. Tryck rött för rött, tryck blått för blått och gör det nu. Mot de blå 48. Minsta möjliga marginal. Nästan. Det finns naturligtvis sånt som är 1% mindre. Samma visa varje gång. Ja, ni är så nära i det blå partiet. Men det blir en röd valseger. Herrarna i soffan plockar hem det där. Kan man få en spontan och kort kommentar? Ja, men alltså, som vi ser det, nu har vi gett demokratin en chans. Nu är det dags för det nakna våldet. Man måste prova allt. Parlamentet är slut för ikväll. Nu så följer en riktig valvaka. Vi är tillbaka igen nästa vecka. Tack och hej.